ett barn kommer till ett familjehem så brukar det ofta vara rätt ledset och oroligt. För barnet har ju varit med om jobbiga saker i sin egen familj och saknar sina föräldrar, och det är svårt att separeras från sin familj. I början så upplevde jag min nya syster som lite nedstämd. Hon var ledsen ganska ofta och var mycket på sitt rum. Eller när han kom till oss då, så tror jag han mådde bra. Lite svårt att visa att han mådde bra kanske. Ja. Kanske lite nervös också, liksom kommer hem direkt och ska slagga där liksom, och sen upp och söva och sen upp och gå till skolan. Ja, så jag kanske därför han bråkar så mycket sånt också. Mycket på en och samma gång. Att behöva flytta ifrån sin ursprungsfamilj är ju jättetufft och svårt för alla barn. Man blir ju placerad av en anledning att man inte kan bo hemma längre. De barnen som blir placerade har ofta varit med om många skrämmande upplevelser som våld, missbruk, att man har blivit slagen. Och när man har varit med om skrämmande händelser så brukar vi kalla det för ett trauma. När man är med om många sådana här så påverkar det hur man tänker och hur man känner och hur man uppträder. Och att man är i en ganska stor kris. När jag flyttade till mina familjehem, jag har ju bott i flera, men jag har ju burit med mig min själ, som jag alltid brukar säga, att bara för att jag kommer till ett nytt hem där det kanske är tryggt, så betyder det inte att det jag bär inombords försvinner, utan ens trauman och ens mående följer med till varje nytt hem som du flyttar till. Och i mitt fall så var jag ju väldigt inåt som person, jag pratade inte så mycket, jag var väldigt rädd. Det är klart jag tyckte att det var lite jobbigt ibland med mitt nya syskon. Men det tycker jag ju med min biologiska bror också. Och i ärlighetens namn så vill jag göra så lite skillnad på dem som det bara går. Jag har upplevt vissa gånger att jag tyckte att vårt placerade barn har varit lite jobbigt. Men det har nog framförallt varit för att hon var uppväxt på ett visst sätt och jag på ett annat. Och det kunde ibland skära sig lite. Jag tyckte att han kunde vara jobbig så, lite i början framförallt, då han bråkade om onödiga saker. Men nu då, nu när det har gått en stund, eller en lite längre tid nu, han var ute hos oss, då är det bättre och bättre. De barnen som är placerade har ju ofta varit med om väldigt jobbiga saker tidigare. Och de här sakerna, det lagras i kroppen och i minnet, och vi som jobbar med terapi, vi brukar kalla det för traumatriggers. Att ett högt ljud, ett glas som går i golvet, en tanke på någonting, en doft, ett stycke musik eller att det kurrar i magen eller sådär, kan göra att det upplevs som att det händer igen. Man får nästan som en flashback och är tillbaka i den känslan. Det som triggade mig var familjehemspappor eller män i synnerhet som var nära mig. Eftersom att jag kom från en uppväxt där män hade skadat mig, så kände jag mig väldigt obekväm och inte trygg runt män. Även om till exempel familjehemspappan var jättesnäll och så var det väldigt ovant i början. Men också just allting som har med närkontakt, kramar, och då är det även från liksom småsyskon och familjehemsmamma som jag inte kände mig bekväm med. Inte att jag inte ville ha kram, för att det kändes ju bra när de kramade mig. Men det var fortfarande sånt som triggade mig och gamla minnen, och jag visste inte riktigt hur jag skulle tycka om det. När man kommer till ett nytt hem så är allting liksom tryggt, allting är bra. Och det för mig var väldigt ovant, för att jag var trygg i kaos. Men jag var inte trygg när det var lugnt. När man inte hörde så mycket ljud och folk kanske sov eller folk bara pratade. Det var inga poliser eller ambulanser. Det var ju då jag som
egentligen som mest kände mig otrygg och liksom triggad av allting. Och nästan så att jag kände att men jag måste skapa någonting bara för att få känna av det här kaoset och få uppleva det. När det placerade barnet har bott ett tag i familjehemmet så har det hunnit lära känna familjens föräldrarna och de biologiska barnen. Och då kan det ofta kännas lite lättare. Barnet blir mindre ledset, oroligt och kanske också ser fram emot att bo i familjehemmet.